Tjena boys och välkomna tillbaks till Barrebosa Juniors BA Pro karriärläge, vad ni nu vill kalla det. Och förra videon smashade ni sönder like-knappen. Jag bad om 19 likes och vi är uppe i typ 400 eller någonting. Så att det är riktigt jävla nice, så skulle vi kunna nå 77 likes den här videon. För att vi är 77 rated, så hade det varit riktigt jävla gött. Och vi hoppar in som vanligt i kalendern och kollar på vilka vi kommer möta i den här episoden. Vi kommer möta Buffalo Sabres, Jack Eichel, riktigt bra match där. Vi kommer möta Carolina, vi kommer möta Nashville med Roman Josi. Vi kommer möta Minnesota, vi kommer möta Toronto Maple Leafs med William Nylander och Austin Matthews. Och sen då kommer vi möta Chicago med Mr. Super Caney Boy. Så att det är de matcherna som kommer väntas den här episoden boys. Jag hoppas att ni är riktigt jävla taggade. Jag är fruktansvärt jävla taggad. Och som sagt, vi har 23 poäng, vi ligger där uppe med Kane, med Ovechkin. Så det är riktigt nice, sen hoppar vi in i första matchen som är mot Buffalo Sabres. Så let's go boys. Right boys, då sätter vi igång, 2-2 står det. Buffalo Sabres gjorde faktiskt 2-0 i första perra och jag trodde den här matchen är körd säkert. Men Buffalo, eller Winnipeg Jets kommer faktiskt tillbaks och gör 2 mål i andra perra. Så att bra match alltså, riktigt bra match. Ni såg att Scheifele mördade en av Buffalo Sabres-spelarna där. Så riktigt bra att ni går in och trycker till direkt. Kom igen nu Laine, jag är med dig. Bra jävla passning av Laine. Barre, inte tillräckligt snabb, vi drar ett skott bara. Han är inte tillräckligt snabb där. Risto Laine är faktiskt jävligt duktig också. Så att, bra passning av Laine. Oh, får ett jävla bra läge där. Och Scheifele pressar på som fan, bra. Bogosian får pucken, han är inte med på det men får ändå ut pucken. Bra byte, vi åker och byter. 40 sekunder. Skapa massa lägen direkt. Otroligt nog så ger inte coach bra feedback men skitsamma. Bra byte i alla fall. Riktigt bra byte. Nej, du skojar med mig. Åh, fy fan vilken onödig tripping. Alltså jag hade pucken framför mig. Hur fan kunde jag missa och sätta benskyddena? I alla fall, det blir inget mål. Men det är fortfarande jävligt onödigt gjort alltså. Och det är 5-3 nu. What? Nu kan det bli mål för Buffalo Sabres. Helvete vad vi ställer till det här nu boys. Fan. Ska det fucking hålla på så här eller? Skojar du med mig? Alltså. Ja alltså på riktigt. Det går. Alltså kolla på tiden. 11.07. Och så teckning. Alltså va? Är du fucking seriös med mig? Skojar du? Kan vi få göra så här? Vi låter dem teka och nu kommer jag in. Vad i helvete är det sen? Och så gör de mål! Alltså va? Alltså va? Så jag kommer få dålig, eller dålig vet du det. Säg inte att jag får dåligt nu alltså. Men jag, alltså va? Alltså. Jag har inga ord. Jag har inga ord. Vad är det för broken skit alltså? Kom igen nu Scheifele. Kör vi i alla fall. Scheifele, bra. Hyfsad passning, hyfsad passning. Jag hade en spelare mot mig där, men det var ändå bra tänkt. Ja, Laine! Laine! Åh, det är bra skott, Jag ska inte ta någon från det. Kom igen, Barre. Barre. Åker faktiskt runt, skjuter. Åh, Lener! Sicken fucking räddning. Jävlar vad han snodde det där skottet om mig. Fy fan. Jag vill inte passa Laine alltså, för det är en mördarpassning. Kom igen, Barre. Släpper ut den på kanten. Ja, Elers! Åh, oh, bra skott. Han hade dock ett ypperligt läge att släppa den där så hade jag varit helt jävla ren. Kom igen nu, Truba. Till Barre. Barre smackas dit av Eichel som kommer fri. Den där passningen dock. I fan. Den där jag vet inte om det var jag som klappade klubban. Jag tror fan inte jag måste kolla. Så jag måste kolla. Alltså. Fy fan alltså. Jag tror inte jag klappade klubban där alltså. Och då är det en jävla mördarpassning. Klappar jag klubban där? Ja, det gjorde jag fan. Ha? All right, jag klappade klubban då var det ingenting. Då var det mitt fel, men vilken jävla tackling av Jack Eichel alltså. Fy fan. Right boys, så den här förlusten tar jag på mig då. Det är lång simulering, det är antagligen Buffalo Sabres som är 5-2. Ja, det blir 4-3 också, så jag tar på mig den här förlusten. Riktigt dåligt av mig att klappa med klubban där på blå linjen. Så att jag tar på mig den här förlusten boys. Mitt fel helt och hållet. Så nu hoppar vi in i nästa match. Så ser vi till att vinna den. Och gör lite poäng också. För den här matchen var inte bra med. Jag drar på mig massa utvisningar. Klappar med klubban i onödig lägen. Så att in i nästa match. All right boys, det här är en match som vi brukar simulera. Det står 4-1
Ingen mening att spela, det är inte så kul. Men som ni ser så har vi gjort ett mål. Så vi simulerar tredje perioden, ser att det blir 4-3 faktiskt. Men som sagt, alltså sådana här matcher är inte roliga när man leder med 4-1 alltså. För då, alltså då har man tekniskt sett vunnit. Det är det som är, det blir inte så jävla roligt alltså. Vi har ett mål, vi har plus 2. Så att vi hoppar in i nästa match istället boys, så vi ses där. Då kör vi boys, 1-0 står det till Winnipeg Jets. Och det är Trouba som har gjort målet faktiskt. Så att 1-0 i första perioden och sen inget mål i andra perioden. Så att bra match med Myers, jag finns med. Line också, Johannesen eller som tar den. Ryan Johannesen var det. Nej, vad är han heter? Jävlar, fick hjärnsläpp nu. Ja, Line! Oh, Juvonen, vilken räddning. Fan, vi skulle backat ut lite till. Topp 10 utvisningsminuter så är Chariot med Barbosa Junior leder. Of course. Fan, det var bra passning av Line där. Men som sagt, vi skulle behöva backa ut lite till så hade vi nog satt den där. Kom igen. Barre till Trouba, ner till Barre. Barre släpper till Line. Line, har du den Line? Hitta Barre! Åh, vilket jävla skruttskott det där var. Fy fan, vad dåligt skott kommer det. Barre släpper den, försöker få tillbaka den faktiskt. Håller i, skjuter. Oh! Mellan benen försökte hitta den där. Jävla vad nära. Kom igen, Scheifele till Line. Line till Barre. Barre skjuter. Räddning av Juvonen igen. Vad är det för jävla målvakt de har hittat? Kom igen, Barre. Få tillbaka pucken. Kommer in, skjuter utanför. Vilket jävla byte vi åker på. Nu åker vi byte. Fan vad mycket vi skapar alltså. Men målet saknas. Långa byten. Håll käften, coach. Scheifele, kom igen nu. Ta upp. Barre. Alltså, jag klappar inte med klubban där. Varför ska du släppa den till mig för? Det är sämsta läget att släppa den till mig där. Kom igen, nu är det katastrof i Winnipeg alltså. Ellis, över till Irwin, ner till, åh, herregud. Kom igen, nu backar, för i helvete, ta puckfanskapet. Så jag Line, fan, vi åker på byte, vi har redan haft långa byte, jag tänker få en igen. Fan vad gött, 2-0 vinst för Winnipeg Jets, underbart, vi gör inget mål. Vi gör fan inget mål igen. Vad är det som händer? Vi skapade väldigt mycket lägen den här matchen då. Men inget mål. Så vi har gjort ett mål bara den här episoden. Och det var på simulering. Så det är inte bra, inte bra. Okej, okay, Minnesota 2-1. Zucker och Koivu är det som har gjort målen för Minnesota. Och Mr. Barrebusa har gjort målet för Winnipeg Jets boys. Så att nu ser vi till att göra ett mål till så att vi kvitterar på hemmaplan och sen tar de här viktiga poängen. För att som sagt, som jag sa i förra matchen, vinst är så jävla viktigt alltså nu. Kom igen nu, Barre. Nummer 22, Barre. Kommer in, skjuter i mål! Vilket jävla skott! Vilket jävla skott och vi kvitterar. Vi har gjort båda målen för Winnipeg Jet, men vilken jävla snack. Rakt upp i nättaket av nummer 19, Barrebusa, som gör sitt 18 mål den här karriär, eller den här säsongen. Andra målet för ikväll, vilket jävla skott alltså. Jag tror det är Dubnik som står. Har ingen chans överhuvudtaget att ta det där skottet. Man får inte låta Barre bara åka in sådär alltså, för då händer det där, då snärtar vi upp den rakt upp i nättaket. Och vi är snart uppe i 20 måls karriär eller säsong, vilket är riktigt jävla nice. Som sagt, Jag ska försöka få 100 poäng. Kom igen, Barre. Myers får den dock. Myers, bra skott där. Kom igen, Parise missar. Tacklin där på Parise. Men bra första byte alltså. Oh, big buff. Och så är Koivu mål. Alltså, mitt skott. Helt ärligt, mitt skott. Då drog jag bak och laddade. Han drog liksom en handledare bara, alltså på riktigt, han drog en handledare. Det är femte målet för Koivu. Kolla här. Ingen laddning eller någonting, han bara flippar upp den i nättaket. Hur är det där ens möjligt? Visst, NHL-spelare har bra handledare och har bra snatchskott, men vad fan, det där var en jävla flippmacka i nättaket. Och pippa igen, vad fan. Två gånger, var båda på Zach Parise också, eller? Kom igen, Barre. Spinorama, Barre. Oh! Zach Parise är förbannad. Han är förbannad, Zach Parise. Jävlar vad han tryckte till oss där vi åker på vite. Herregud vad det händer mycket i den här matchen. Alltså, 2 minuter in, Big Buff har mördat 2 stycken. Zach Parise mördar mig. Jag gjorde mål.
Koivu gjorde mål. Vad fan hände? Såsa den. Aj, fan, jag försökte såsa den och en bit. Fan också. Skulle ha dragit på hårdare med såsen. Kom igen nu. Jag kanske får ett byte till. Jag vet inte. Jag tror inte vi kommer få ett byte till. Men det är långsimulering. Snälla kvitterar Winnipeg. Det är 4-2. Fan också. Ja, vi gör i alla fall 2 mål. Jag är nöjd. Som sagt, det enda negativa är att vi är fan på gränsen till att komma till slutspel. Alltså, jag vet att det är tidigt på säsongen, men ändå, vi ligger fan på gränsen. Men vi vill ju matchas leda med 2 mål i alla fall. Så riktigt jävla max. Right boys, då kör vi då mot Toronto Maple Leafs. Austin Matthews, William Nylander, Mitch Marner. Och det står 2-1 som ni ser boys. 2-1 till Toronto. Så att vi ligger under ännu en gång. Vi ligger under ännu en gång. Kom igen nu, Scheifele. Upp till Barre. Såsar över till Line. Fan vad mina passningar är skeva idag. Så kom igen nu, Barre. Åker runt, Barre. Upp till back, upp till back. Kom igen, Big Buff. Tillbaks till Big Buff. Big Buff. Till Line och det är mål! Fy fan vad bra. Och vi får andra assist på det där. Fan vad viktigt också att få ett kvitteringsmål så här tidigt. Och Andersen. Vad fan vad han heter. Släpper in målet i alla fall. Bra där. Vi droppar till Big Buff. Big Buff tar sig förbi backen. Lägger in ett Line som skjuter. Den 5 hole på Andersen. Och det är kvitterat. Fan vad bra Line. Fan vad bra. Åh, god natt. Kom igen, Scheifele. Så ja. Barre mot nummer 51 som är Gardner. Och så bara åker runt. Herregud, Andersen var med där. Fan vad bra han var med där på styrflyttningen. Men vilken passning. Men bara, oj. Sätter vi på press här, kom igen. Vem har vi med oss? Vi åker själv. Barre, åker själv. Ja, bra skott. Det var ingen jävel som visade sig för Barre. Vi skapar lägen själv då. Alltså, det var ett bra skott. Kom igen nu. Det var en snygg pokecheck. Kom igen nu. Den där studsar och inte långt ute alltså. Kom igen nu, Line, japp. Jag ger dig assist, Line. Barre, aj, du skojar. Ja, men vad fan. Aj, vi vinner matchen i alla fall. Jag tror han måste ha varit på den där backen. Han måste ha pokecheckat lite. För det sånt där jävla lösskott tror jag fan inte jag hade fått iväg alltså. Men i alla fall, vi vinner matchen med 4-2. Vi får en assist, vilket är helt okej. Så att bra att vi vinner i alla fall. Mycket bra att vi vinner. Så nu hoppar vi in i sista matchen som är mot Chicago Blackhawks. Så nu kör vi. Det är vinst som gäller den här matchen också boys. Det är vinst som gäller. All right boys, då har vi en sån här tuff match igen. 0-0 står det. Så att jävla bra match alltså. Mycket bra match. Kom igen. Oh, tänk om vi hade fått den där. Från Simon Hjalmarsson. Patrick Kane mosas sönder. Och bara av pucken. Spela upp till Scheifele. Kom igen nu boys. Nu gör vi snabbt mål här. Tidigt i matchen. Kom igen nu. Scheifele. Hitta Barre kanske. Barre skjuter. Bra skott där. På Crawford. Aj. Nummer 38. Spelar upp till Gustafsson. Gustafsson skjuter rakt på täckande Barre. Som får pucken. Barre i helt slut. Barre. Fintar. Åh, Crawford får den där. Men Barre har kvar. Barre har kvar puck dock. Såsar den? Nej, försökte. Vi åker på byte. Fan att vi var så jävla trötta. Fan, hade vi varit lite piggare där så hade vi kunnat åka ifrån Gustafsson och varit helt fria och haft lite mer tid till att finta där. Men nu hade vi Gustafsson i ryggen, vilket gjorde att jag var tvungen att lägga vägen snabb fint. Och då blev det så där att vi missar. Men bra försök i alla fall. Kom igen nu. Toby Enström. Tacklas ner. Jag såg så fort han fick pucken på bladet, han panik, så såg jag Marcus Krieger där. Nej, alltså det är min gubbe alltså, för jag var där, men samtidigt ska ju alltså backen hålla. Men som sagt, jag tar på mig det där målet, för så fort jag såg att panik fick pucken på bladet, så bara såg jag att Marcus Krieger var helt jävla ren och jag kunde inte liksom bromsa upp och stoppa. Så att 1-0 Chicago kunde ha avvärjt det där målet som sagt. Men det är, man kan inte göra, alltså man gör misstag. Oh, bra tackling Enström. Kan du ta pucken också? Ja, du tar pucken men kan inte få ut den. Du är helt värdelös alltså. Kom igen nu, ta puck. Kom igen nu Chariot, bra passning. Vi är redan trötta, vi har Kane efter oss.
Det här kommer inte gå. Alltså vi är helt själva också. Vi är helt ensamma. Alltså vad är det här för jävla lag jag är med? Vi ligger under. Jag tänker inte åka och byta. Vi ligger under. Kom igen Winnipeg för helvete. Era jävla super här. Släpp ju pucken. Fan. Har ingen i det här jävla laget som kan göra någonting. Kom igen nu Elers. Spela Chariot till Barre kanske. Nej. Kom igen. Pokecheck. Sätt press. Sätt press. Sätt press. Elers. Sätt press. Sätt press. Sätt press. Sätt press. Sätt fucking press. Vi ligger under för i helvete. Jag tänker inte åka och byta. Alltså. Jag tänker inte åka och byta. Det här laget kan inte göra någonting själva. Så kom igen. Seabrook. Kom igen. Upp med puck. Upp med puck. Kom igen. Vin puck. Vin puck. Jag är fan i hela jävla zonen alltså. Seriöst. Ta pucken. Kom igen nu. Åk, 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 åk. Barre. Få puck där. Barre. Alltså. Med laget för helvete. Seriöst. Det är inte så konstigt att vi ligger så jävla risigt till. Till att komma till slutspelet. När ni spelar så här jävla dåligt alltså. Upp med er nu för helvete Elers. Kom igen. Elers. Till Perot. Skjuter i luften. Vad gör han för något? Jag bryr mig inte. Vi är 2 minuter innan. Alltså. Vi kommer få så jävla mycket negativt. Men jag skiter i det. Det här laget är så jävla dåligt alltså. Och så Janmarsson. Sitt ner. Är det någon som vill slåss eller? Ha? Kom igen. Slåss. Kom igen. Janmarsson, vill du slåss eller? Ha? Jävla pussy wanker alltså. Så jävla dåligt alltså. Det här Winnipeg suger fan röv alltså. Oh my god alltså. Alltså man ligger under med 1-0. Och de sätter ingen forecheck överhuvudtaget. Vad är det för mening att backa ner i mittzon när ni ligger under? Alltså Chicago kan lika gärna åka runt och passa pucken i egen zon. Alltså ni sätter ändå inte press. Efterblivna jävla mongos alltså. All right boys, jag tänkte spela en match till. Och gissa vad, Winnipeg Jets går in i väggen. Förlorar med 4-1. Eller det står 4-1 i andra perra. Vi gjorde mål i första perra, men vi simulerar sista. Ser att vi förlorar med 4-1. Jag tänkte vara snäll och gå in och spela en match. Och vad händer? Winnipeg kollapsar totalt alltså. Fy fan alltså. Det är ingen mening. Det är ingen mening alls alltså. Sorry boys. Jag tänkte vara snäll mot er och spela en match. Men som sagt, alltså det, hur kul är det att hoppa in i en match där man ligger under med 4-1? Det är helt jävla meningslöst alltså. Så att vi ser att Winnipeg har 12-12. Skulle inte förvåna att man inte kommer till slutspel alltså. Skulle inte förvåna mig överhuvudtaget om vi inte kommer till slutspel alltså. För att det här är bara pinsamt. Alltså Winnipeg Jets spelar så jävla dåligt alltså. Jag kan kolla vart vi ligger någonstans. Vi ligger näst sist i Central Division. Om vi kollar hela ligan. Ska vi se, vi sorterar här. Jag antar att vi kommer ligga typ sist eller någonting. Vi ligger på en 21 plats. Vi ligger på en 21 plats. Det är så jävla dåligt alltså. Riktigt jävla dåligt. Så ja, det är bara att fortsätta kämpa på alltså. Som sagt, vi har 29 poäng i alla fall. Vi är fortfarande bäst i Winnipeg. Så kolla på den där poängskörden. Alltså Line är 19 poäng. Scheifele är 18 poäng. Jag har 29 poäng. 29 fucking poäng. 29 fucking poäng boys. Ska vi se, vi kollar på hela ligan då. Kommer jag fortfarande ligga där uppe? Zach Parise har gått om mig. Hur mycket har han? Han har 30 poäng. Vi har 29, vi ligger före Kane. Vi ligger före Matthews. Jävla Matthews har kommit upp. Vad fan är Ovechkin? What? Oh, jävlar vad han har tappat. Jävlar vad han har tappat. Vad fan hände? Herregud, i alla fall Zach Parise ligger med 30 poäng. Han har spelat 27 matcher. Kane har 29 matcher. Vi har 25 matcher. Så vi har minst matcher. Och har 29 poäng. Vilket är riktigt jävla nice. Så har ni hela videon, glöm inte att lämna en like boys. Som sagt, 77 likes hade varit riktigt jävla nice. Kommentera nere för vad ni tycker om Winnipeg Jets. Jag tycker Winnipeg Jets är helt jävla värdelösa alltså. Och glöm inte att prenumerera också. Så ses vi i nästa video. Ha det bäst.